Det är jag inte heller. Men... Kapten! En spaningsbåt på väg hit! Är det du som angett mig, så kom ihåg att båten är minerad. Jag spränger den hellre än jag ger mig. Nu sitter man här, bunden igen. Men det ska väl ordna sig. Milo! Milo, är du där? Kom hit och gnaga av repen. Vad gör de där? Det blev tyst igen. De kanske har stuckit iväg och lämnat oss ensamma här. Bland minor och ammunition. Åh, jag trodde vi skulle springa i luften. Eller var det en båt som stötte mot oss? Någon kommer hit ner. Tur att det finns vapen att försvara sig med. Titta, där är Tintin. Och vad sysslar ni med egentligen? Kokainhandel, vapensmuggling, motstånd mot polisen. Tagen på bar gärning. Tagen? Det har vi inte sett än. Ah, han sköt sönder lampan. Kolsvart här nere. Men jag har honom. Jag har honom också. Vi har varandra. Hjälp, hunden har osäkrat en handgranat. Vi flyger i luften. I väg till våran båt. Vad tur för oss det, Miro. Men nu sticker vi också härifrån. Nästa dag drog vi ut bland bergen i öknen för att ta oss till Jabecka. Men det gällde att hushålla med vattnet, för det gick inte att fylla på vattenflaskan på vägen. Platt på marken, Miro! Nej! Fältflaskan är träffad. Allt vatten rinner ut. Där försvann han som skött. Men vi måste vidare, Miro. Tänk, när man inte har något vatten så känner man sig torrare i munnen någonsin. Titta där, Milo. En palmlund. Och vatten. En oas. Och där sitter två beduiner. Vi frågar efter brunnen. Ah, det är ju dupontarna. Halter, i lagens namn. I väg, Milo. Ni dömer. Hade jag inte lyssnat på dig så hade vi sluppit de här kjolarna som vi bara snavar i. Hade vi inte klätt ut oss till araber så hade han aldrig kommit oss så nära. Men han verkar aldrig slut. Han var så uttröttad så vi tar honom snart. Inte tappa modet, Milo. Fast nu är det hårda bud utan vatten. Men där är ju palmer igen.